Simon Hansson får Gullhäger en mot en mot Kellavåre. Styrning räddas på linjen, va? Mål vill Sverige ha det till i alla fall. Mål vill Sverige ha det till. Vi ser om vi får få en liten repris på den här sen när det blir spelavbrott. Jätteläge i varje fall för utöppning av den svenska ledningen. Fint anfall också, Erik Pettersson, som jag först tror ska sticka upp och trycka ifrån, bara med huvudet och köra, men sätter upp den till höger till Jansson som gör det bra. Hittar ju in till Fagerström också. Och nu ska vi se om vi får en riktig close-up här. Bollen är... Ja, det är jättesvårt att se. Och nu ska vi se om vi får en riktig close-up här. Bollen är... Ja, det är jättesvårt att se. Jättesvårt att se. Gillgren mellan benen med en omvänd Dallas. Ja, men också benskyddet. Kyddarens benskydd är ju vägen också för kameran på så sätt. Och så han där med vanten och vispar undan den. Kanske att han var långt in i målet. Det där kommer vi säkert få titta på igen. I alla fall höra om vad spelarna själva säger om den situationen.